Tjena allihopa, välkomna tillbaka till en ny video på Fall Guys. Och jag vill bara säga tack så hemskt mycket för supporten på första videon. Alltså sinnes, jag hade aldrig kunnat tänka mig att så många skulle komma, men tack så jättemycket. Lite tråkigt dock, den videon, mitt inspelningsprogram, min dator och någonting, det var någonting som blev fel, så den videon var lite hackig, det laggade. Jag hoppas det inte ska vara så i den här videon. Jag tror inte det ska vara den. Men jag ber så hemskt mycket om ursäkt för den förra videon. Här får ni i alla fall en mer stabil video förhoppningsvis, där det inte laggar, där ni ser allting och där vi tar hem vår första krona, vår första vinst alltså. Vi får se, vi börjar med en vanlig sån här gate crash eller vad tusan heter. Det brukar inte vara något problem med de här, utan det brukar vara ganska simpelt. Det jobbiga är bara att man fastnar på alla andra. Men som ni ser, vi är ganska långt fram, det borde inte vara några problem. Skriv gärna en kommentar om ni har vunnit hur många kronor ni har vunnit. Har ni vunnit någon än? Ni skrev det i förra videon med, men jag tänker, ni kan uppdatera. Har ni blivit bättre på spelet? Har ni vunnit någonting? Jag har inte hunnit spela så mycket mer från den videon jag lade ut senast, så jag har inte vunnit någon krona ännu, utan tanken är att komma i den här videon istället. Jag har ju egentligen semester som sagt, men jag tänker att jag har lite tid över just nu, så vi kan lägga upp en Fall Guys video, för väldigt många tycker om det, jag tycker om att spela det, så det får bli det nu. Hoppas det är okej. Hoppas ni tycker det är kul. Det är lite enklare video, det är inte så inget jättespeciellt egentligen. Det går snabbt att göra och ja, vi får se om vi vinner helt enkelt. Jag kommer inte lägga ut en video om vi åker ut det absolut första vi gör. Hoppas vi får lite roliga ögonblick och sånt där. Vidare från första rundan, vad har vi nu då? Omgång två, The Whirly Gig heter den här. The Whirly Gig, och ska ju inte heller vara några problem tror jag. De här brukar jag ändå vara okej på. Som du säger, det är återigen en hinderbana. För er som inte har spelat det här spelet, spelaren. Jag tror om du har PlayStation, jag spelar på PlayStation. Om du har PlayStation Plus så är det gratis just nu tror jag. Vet inte hur länge till dock. Men testa det, det är roligt. Och återigen hinderbana. Så vi ska bara försöka vara med. Jag tänkte att alla andra hoppade, så jag vill också hoppa för att se om de gick snabbare. För då ramlade vi, såklart. Vi ligger kvar här. Okej, ja, vi tar en genväg. Jag tar det var en rejäl genväg. Hoppa, håll fast. Vad händer? Men du skojar, nu kommer ju hela. Där ja, där tog han fast. Alltså, det är det värsta där. När man ska klättra upp där, om man inte lyckas direkt, så kommer ju hela världen efter den och bara mosar den, och så kommer man inte upp. Okej, igenom här nu. Igenom här utan problem. Easy peasy. Och grejen är, har ni någon gång lyckats komma igenom här i mitten? Jag har aldrig lyckats. Man flyger ju alltid bara bort. Oh! Jag klarar det! Jag klarar det omöjliga! Jag klarar det omöjliga! Åh nej. Åh nej. Oh! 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 Yes, vi klarar det. Okej, bra. Så då är vi kvalificerade. Vi klarar av den här. Du där. Jag försöker... vi går in då. Jag ville försöka hålla fast någon så den skulle få lite panik, men det gick inte så bra. Det är lite gött ändå. Första gången någonsin som jag klarar av att gå mitten vägen. För jag flyger alltid av åt sidan annars. Och nu när jag spelar in, då klarar vi det. Det är lite glädje ändå. Vad gör han här då? En del undrar man ju vad de gör när de spelar det här alltså. De har ingen timing överhuvudtaget. Och där låg den ut. Så vidare från runda två. Förmodligen blir det kanske någon laggrej nu. Bara det inte blir äggjakt. För det hade vi två gånger i förra videon. Vi vill ha lite nya roliga grejer. Så ni får lite fresh content. Men inte bara samma grejer varje gång. Och för att äggjakten är svinjobbig. Och man är ett dåligt lag. Men då kan vi ha lite fotboll. Det hade varit lite kul. Lite fotboll. Vi har memory, okej, så inget lag än. Det är memory. Den här ska inte vara något problem. Egentligen, men man vet aldrig. Den kan vara klurig. Det gäller bara att ha fokus. Använda big brain. Big brain musklerna. Jag brukar gilla att stå. Vi ska se här, okej, vi spånar här. Jag brukar, okej, vi har körsbär och banan. Jag brukar gilla att stå här bak. Så här är körsbär. Där är banan. Så det, första rundan är det bara två stycken att hålla koll på. Vi står på körsbär till vänster är banan. Vi står på körsbär till vänster är banan. Det ska inte vara några problem. Vi står på körsbär, ja. Så den här klarar vi. Se om det är någon som åker ut.
Nej, just det. Folk försöker vara så fula och knuffa ut den. Alltså, jag orkar inte med det. Släpp mig. Vindruvor. Alltså, förbannad. Släpp mig. Nu har jag vindruvor, melon, apelsin, banan. Vindruvor. Står vi på melon till vänster, apelsin till höger, banan framåt. Banan framåt, va? Det är väldigt många här, så jag gissar att det var rätt. Och det var korrekt. Så kan man också göra ibland om man är osäker. Äpple vänster, körsbär fram, vattenmelon står vi på. Äpple höger, vindruvor längst till höger, banan långt fram. Oh, det här är jobbigt om det är banan. Jag har tappat bort mig lite grann nu. Äpple vänster. Snälla, var typ äpple. Körsbär. Vart var körsbär? Här! Här är jättemånga. Oh my god. Bort härifrån, snabbt som bara den. Okej, vad är det nu då? Nej, det var sista. Det var inte många alls som åkte ut här, va? Det kändes inte som det var några som åkte ut överhuvudtaget. Alla bara stod på rätt. What? Åkte ingen ut, seriöst? Eller hann de lämna? För ibland räknas inte. Det här har aldrig hänt mig innan. Ingen åker ut. Det där är sinnes. Okej, okay, så den var ju helt i onödan. Vad har vi nu då? Slime Climb. Så ett till race. Och jag hatar den här om det är så mycket. Ja, det kommer vara 31 pers på den här. Det kommer bli så trångt och jobbigt. Man kan ta en genväg här i början. Men när det är så mycket folk så måste man verkligen spåna perfekt. Alltså man måste få börja långt fram. Och det gör vi i för sig. Ska vi chansa? Jag vet inte om det verkar. Vi chansar på genväg. Den bästa genvägen. Vi måste tajma det bra dock. Nej! Ja, nu är det ingen idé. Vi hade bara stått där och blivit överkörda av alla andra. Åh, nu kommer slimet. Vi måste skynda oss om slimet kommer ikapp oss. Men jag måste också se till så att alla de här andra... Borde vara när vi blir knockade av bollen med. Ja, det här är ju hopplöst. Alltså, ser ni hur mycket folk det är här, eller? Vi måste ha tålamod. Oh my god! Hoppa! Du ska ju mamma, vad gör nu? Alltså, jag hatar er allihopa! När man spelar det här spelet så får man verkligen... Alltså, man hatar verkligen alla. Okej, bra. Slimet är nära nu. Det är riktigt nära. Det är riktigt nära. Vi måste verkligen klara det här nu. Okej, bra. Vi kommer förbi. Akta på er bara. Stör mig inte här nu. Nej! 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 No! Jobba! Ställ upp! Jag vill inte ta samma väg som han. Skoja med mig! Hur kan man halka av den där? Nej. Visst, vi kom till rond 4, men det här var en konstig match alltså. För först och främst, vi kommer igenom mitten på den här virvelvindbanan. Aldrig hänt innan. Ingen åker ur i runda 3. Aldrig hänt mig innan heller. Och vi kan fortsätta här då, för det var en del av er som sa att jag ska ta och skaffa det här. Eller en del av er vill att jag ska köra med kaktusskinnet. Eller jag vet inte om det här är ett kaktusskin. Den heter Prickles, men det ser ju ut som en kaktus. Så vi kanske kör med den här ändå. Vi kör med den här. Vi är en kaktus i en kruka. Och nu kommer det gå bra. Så första rundan, uppvärmning, rond 4. Det är ju inte tillräckligt bra, absolut inte. Vi klantade till oss rejält på den där hinderbanan. Men nu går vi till final. Så det blir precis som förra videon. Först en uppvärmningsrunda. Det var ändå en liten rolig runda. Så. Och nu blir det final. Och nu kommer vi vinna den. 100%. Det är så det funkar här på kanalen. Lämna en like förresten. Om du tycker om Fall Guys. Så vi ser mer videos. Det har jag glömt att säga. Så här 10 minuter in i videon kan jag säga det. Lämna en like och prenumerera för att visa mer Fall Guys videos. Och vi börjar med Dizzy Heights. Jag tror vi körde den här i förra avsnittet. Om vi gjorde det. Jag tror vi gjorde det. Då vet ni. Det här är vår shit. Det här är vi bra på. Det här är inga problem. Det här löser vi hur lätt som helst. Vi ska vara topp 3. Vi får se om vi får en bra spawn bara. Att vi börjar bra. Långt fram liksom. Vad händer? Allting har frusit.
Vi ser ingenting. Okej, okay, vi börjar längst bak såklart och i mitten. Okej, okay, då kanske vi inte blir topp tre. Men jag ska göra mitt bästa. Jag brukar aldrig dra det här hållet egentligen. Men okej, okay, vi kör på. Vi tar en liten annorlunda väg gentemot vad alla andra gör. Men den funkar. Vi kanske löser en topp tre ändå. Vi är ju trots allt en kaktus. Dra här. Oh, vi hinner in. Vi drar en luring. Vi drar en dubbel. Och vi är förbi. Vi är de flesta i alla fall. Ska vi inte ramla ner här bara så är det ju ganska lugnt ändå. Alltså, han här som är framför mig. Han vill att jag ska... Varför är det två likadana? De försöker putta ner mig. Topp tre. Here we go. Ställ upp. Vi har det här. Ställ dig upp! Seriöst! Okej, okay, det blir ingen topp tre. Men en topp sex. Det är okej. Vi åker inte ut direkt i alla fall. Det är det viktiga. 42 stycken kvar. Det här löser vi. Final. Inga problem. Okej, okay, kan vi få någon rolig som vi inte kört ännu på video så hade det varit kul. Jag tror inte vi har... Vi har ju nästan kört alla. Fotbollen har vi inte kört, men den kommer inte komma än. Ringarna har vi inte... Okej, vi ska se här. Ingen dum memory i alla fall. Hoppas inte det. Vad har vi då? Kom igen. Hallå, kom igen! Vad händer nu? Vad har vi för någonting? Hit Parade. Kommer inte ihåg om vi körde den här förra gången. Mitt minne... Det finns inte längre. Det är inte där. Men... återigen, hinderbana. Inga problem för oss. Om det inte är... Varför säger jag att det inte är några problem? Vi åkte ut på en hinderbana för 3 minuter sedan typ. Men den här är inget problem. Men jag litar inte på den här ananasen framför oss. Nej, det skulle jag inte gjort. Nej. Det här var ingen jättebra start. Som tur är så har vi kaktusskinnet. Vi är med. Vi jobbar oss igenom. Inga problem, vi är laddade, vi är hungriga. Där är vi igenom. Nu ska bara grindarna öppnas. Vi ska inte bli träffade av en stor... vad är det här ens? En boll? Oh, damn. Ja, vi klarar det lugnt. Så lite slalom. Inga problem för oss. Okej, topp... Inte riktigt topp 6 den här gången. Det var snarare topp 18. Men det spelar ingen roll för vi vidare och det är rundan slut. Så det var 2 rundor som är vidare. Vi jobbar oss uppåt. Då är det 30 pers kvar. Nu kan det bli någon laggrej. 10 stycken i varje lag. Bara inte den här dumma... Det kommer ju vara äggjakten. Det kommer vara ägg. I så fall så vet ni. Då kör vi försvar bara. För det märkte vi förra videon. Man måste försvara för ingen annan gör det. Då får man låta resten av laget försöka lösa det på något sätt. Vad får vi någon? Det finns ju även att man ska hoppa igenom ringar. Fotboll, den kommer vi inte få. Att man ska ta så här svansar och jage finns typ också. Okej, vi får inte ens en laggrej. Vad är det som händer? Varför får vi inga laggrejer? Jag vill ju visa att jag är en teamplayer, men okej. Jump Club. Jag tror vi körde den här förra gången. Jag vet att jag såg Frolle köra den och han failade direkt. Han körde nog i finalen dock. Det är lite svårt kanske. Eller jag kommer inte ihåg, men han failade direkt. Okej, vi ska inte göra samma misstag. Oh, det är en villig lite illa till här nu. Vi kanske kan springa ifrån den dock. De är verkligen precis vid varandra. Akta på dig, fågel! Akta fågel, du dödar fågel. Vi kan hoppa, så. Inga problem. 12 stycken ska åka ut. Vi ser hur lång tid det tar. Alltså det känns som att... Det är ju typ svårt att åka ut på det här. Om jag ska vara ärlig. Jag skulle nästan till och med kunna säga att jag är en mästare på den här grenen. På Jump Club. Jag skulle kunna ta det så långt och säga att jag är en mästare på det här. Det finns inte i vår värld att vi åker ut på Jump Club. Whoop. En till ska ut och så har vi löst den här biffen. Whoop. Jajamän, då har vi den. Nice! Det är tur att jag håller mitt ord där. Det hade varit lite pinsamt om vi åkt ut när jag sagt att jag är mästare på det. Synd att den inte var i finalen bara.
Om man nu kan få den i finalen, jag har inte jättekoll. Blim, blim, blim. 17 stycken kvar. Det är inte ett jättebra antal. Det går inte att köra lag av det. Då kommer det bli ojämna lag. Det har det dock varit en gång när jag kört. Ja, det blir fotboll. Vi spelar lite fotboll. Och då kommer det alltså vara ett lag som är 8 och ett lag som är 9. De gula är 9. Ser det ut som, va? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Gula behöver ju lite, de behöver ju lite hjälp. Vi är gula. Gula laget är sämst, det vet ni om sen förra videon. Så vi behöver all hjälp vi kan få. Vi behöver all hjälp vi kan få. Åh! Bra, blocka mig. Alltså, jag funderar på att bara köra defense. Vi är med en annan kaktus här i alla fall. Det är skönt. Kaktusarna samlar sig. Jag ser absolut ingenting. Jag tänker inte förlora på fotboll. Det här är ju vår grej, liksom. Vi är ju FIFA-snubbar, alltså. Vi är ju en... Eller, inte på den här kanalen, kanske. Men vi håller ju ändå på med sport och med fotboll. Vi ska inte förlora... Vad gör vi? Snälla, försvara bra. Det här det känns ändå som att vi har ett bra försvarare. Vänd dig upp! Låt den inte åka ner här. Skjut fram skiten! Fram med skiten! Bra, gubbar. Bra. Nej, var ska ni? Vad gör ni? Bort! Snyggt. Det var min förtjänst. Nu kontrar vi. Vi kontrar. Jag ser den här. Bam! Nej! Jag hoppas vi har någon där bak. Ja, det hade vi. Snyggt pass. Han är helt fri där borta till vänster. Lägg in den bara nu, boys. Bara lägg in den. Lägg in den! Nej! Det är nära! Den! Skjut in den! Den går in, va? Nej! Hur är det möjligt? Så ja! Det är mål! Yes! Det är mål! Jag räddar. Bra. Vi håller oss här bak. Jag litar inte. Nice! 2-0. Nu känns det lite säkrare. Jag litar inte på mina lagkamrater att de ska försvara, så... Jag försöker hålla mig här bak också. Boom! Bort med den! Nu är det mycket folk här borta. Åh, vi räddar! Vi räddar på mållinjen! Ah, men det är målen då. Men vi räddar den här bollen i alla fall. Nu, de har ju... Vad är det där? En amerikansk... Okej, det har jag inte sett innan. Det har jag inte sett innan. Vi gör mål i alla fall. 3-1. Let's go. Viktigt att den amerikanska fotbollen går in i mål. Och där har vi en till. Nice. Gula laget for the win. Oj, vi missar en. Bremsa. Vad gör du? Tack. Det här är ju bara allmänt kaos. Men gula laget, tror det eller ej, vinner. Och vi är... Nu måste det vara final. För vi var bara 9 stycken. Så 9 stycken är kvar. Vi är i final. Så det ska vara. Nu ska vi bara se till att vinna den också. Och så avslutar vi den här videon väldigt lyckligt och på en bra ton. Jag vet att det är en till kaktus med oss här. Så länge vi eller den andra kaktusen vinner så får vi vara nöjda. Vi kör Fall Mountain, klassiska, ingen hexagon den här gången som kan förstöra för oss. Utan Fall Mountain, vi ska bara komma först till kronan högst upp. Och inte bli knockad av några bollar på vägen. Förra gången jag körde här så förstördes mina chanser på grund av det. Nu ska jag bara försöka att hålla mig till kanterna kanske, jag vet inte. Upp, slänger loss. Nej, han är robotsnubben är kvar också. Litar inte på honom. Skit. Jag håller mig lite på utsidan här. Det gick inte så bra. Men vi är inte allt för långt bak. Ja, men snälla, du skojar med mig. Okej, nu är det nog kört. Jag försökte hålla mig på utsidan. Det gick inte. Nej, vi är nog alldeles för långt bort nu. Vi behöver ett mirakel. Au! Inte den sortens mirakel. Ah, men skojar du med mig? Nej! Nej! Jag ser dem där uppe. Vad händer? Ah, men skojar du med mig? Vad händer? Det här kan ha varit det värsta. Någonsin. Grejen var... självklart den här robotgrejen som var skitstör i första banan. Grejen var... Jag bara kollade upp mot kronan i slutet. Och då blev jag knockad av en hammare typ 10 gånger. Men det såg ju
riktigt uselt ut av oss alltså. Dock en rolig match alltså. Jag tycker det här var roliga matcher. Jag vet inte om ni tycker det är roligt om jag inte vinner. Hoppas ni tycker det. Droppa en like i så fall. Prenumerera om ni inte redan gör det, för att det finns mer videos. Vi kommer ta hem vinsten i en video. Garanterat, det kommer vi göra. Hoppas ni tyckte om videon. Lämna like, prenumerera. Syns vi snart igen i en ny video. Är bäst. Ha det!